Halloj! Hej, halloj, halloj! Hej! Välkommen till succéprogrammet Idol. Tackar. Har vi en succé framför oss? Vi hoppas det. Och det ser succéartat ut. Tack. Måste jag säga. Vad heter du? Elsa heter jag. Wiström. Från Stockholm? Yes. 28 år, bor här i Stockholm med mina två kids. Vad kommer du sjunga för någonting, Elsa? Wiström. Jag tänkte sjunga Younger med Sina Bossi. Ja. Ja. Mm. Why we fight to get on love, and I've been wondering how your mind will leave you hanging, your heart lingering. Stay lost and found by whoever stays around, forgetting. There is a way to be yourself, I will show you this. There's a way to catch your dreams without falling asleep. You might as well get it while you can, babe. You know you ain't getting any younger. Are you younger, younger, younger? Are you? You ain't getting any younger. Are you younger, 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 are you? Men jag älskar dig, och jag verkligen vill, för mig är det ja. Mm. Jag önskar, och jag tror också, med den ljuvliga röst du har, och att du kan vara... Ja, det har jag. Alltså det här vill jag, och det tror jag på. Mm. Du får ett ja av mig också. Tack. Nej, jag kommer säga nej. Okay. Det är himla tur att vi ändå kan höra att du kan sjunga. Du har en fantastiskt fin utstrålning också. Så det är klart att du får ett ja. Hon är geni på skrämmas. Ja. Spöktunneln. Nicki Amini är spöktunneln. Tack snälla. Det här är... Nu blir det champagne och ostron. Tack, tack. Tack, tack. Fin. Får jag gå? Ja. Ja. Champagne och ostron. Tack, tack, tack. Hej. Ja!